Berätta, Ester, vad är det bästa med julen? Paket kanske? Nej, jag tänkte mer en stjärnspäckad kväll med svensk artistelit. Idol? Nej, jag tänkte mer en hel kväll med våra mest folkkära kändisar. Let's Dance. Men vad är det du inte förstår, kära du? Vad är det här för något? Bingolottos uppesittarkväll. Precis, det är det som är det bästa med julen. Julen börjar med Bingolottos uppesittarkväll, söndag 7:30 på TV4.